Det här programmet presenterades av Sockerbolaget. Vivian Fransén vann maktkampen i Ny demokrati. Harriet Colliander avsattes av partistämman idag. Personalen slog larm om den dåliga luften på sjukhemmet, men det tog 5 år för kommunen att göra någonting åt det. Och då hade personalen redan fått skador för livet. Nu polisanmäler de kommunen. Skinhead ställde till kravaller i Karlstad i natt, och i Normandie förbereder man sig för turistinvasionen. Se nyheterna om några minuter. Det finns väl ingen anledning för mig att lämna Nordsjö flyg nu? Ja, Fagerberg. Jag tycker inte det är rätt mot David. Jag älskar dig. Tyckte du kunde vara med, Andreas? På måndag fortsätter Destination Nordsjön i TV4. Handbolls-EM direkt från Portugal. Tänk dig framför TV när TV4 kör Sveriges match mot värdlandet. Tisdag kväll 17:30 i TV4. Ah, nej. Det där med aktier. Det här slutar med sig. Det är för tråkigt att hålla på mötet. För mig är det snabba kulor som gäller, va? Den 10 juni är sista dagen att köpa statens farmaciaktier med rabatt. Gå till banken eller posten. Det är bara namnet låter ganska tungt, Magnum. Jag menar, jag blir inte sugen på glass när jag blir sugen på Magnum, utan det är Magnum jag blir sugen på. Generös, ja, det är väl, men inte när det gäller Magnum. Då är det min. Ja, jag älskar Magnum. Jag älskar Magnum. Sommarens kanonerbjudande från Agfa. Happy Summer Pack. Du får 3 filmer, men betalar bara för 2. Sommarens gladaste film till sommarens gladaste pris. Agfa Happy Summer Pack. Köp den i välsorterade affärer. Oxkött, en portion forell. Perfekt tycker Nisse, både morgon och kväll. En portion räkor, en portion gås. Godare tycker Måns, det kan inte fås. Nya Whiskas lilla fina. Lätt att servera och lätt att variera. En utsökt måltid precis lagom för en liten katt. Whiskas, om katten själv får välja. Färdiga! Prova den här! Vad är det? Vicks Viking, den nya halstabletten! Så lite! Prova! Du kommer bli överraskad! Mm. Wow! Brynt! Dra! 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 Nya Vicks Viking. Överraskande frisk lindring. Nu finns ICA kundkort både med och utan kredit. Denna vecka kan du som har eller ansöker om ICA kundkort köpa 750 gram av Rydbergs goda potatissallad för bara 19,90. Färskare, därför så mycket godare. Hos din ICA-handlare. Nu är Vivian Fransén partiledare. Kalabalik idag när Ny demokrati hade stämma. Bråk i Karlstad i natt när skinheads firade nationaldagen i förtid. Och sjuka av jobbet, men Ystad kommun vägrar ersätta dem för livslång lidande. Vivian Fransén vann maktkampen i Ny demokrati. Nu ska hon ta över partiledarposten. Partistämman avsatte nämligen Harriet Colliander efter en hel dags kalabalik. Ja.
Det spelar ingen roll vad du än säger, för det är bara så. Varför går ni inte det ansvaret utan protesterar mot det? Men herregud, det är ju inte vi, det är ju ni. Och lät ni då er övertala så är det ju fel på er. Vi har inte...